Mina vänner, vi befinner oss i Stockholm där delar av den här berättelsen tillbaka från Baku utspelar sig. Det är en historia som tar sin början i Göteborg och som leder oss vidare till Sankt Petersburg. Där teaterregissören Robotskin har tagit med sig Gunell, såpoperastjärnan från Baku, Azerbaijan. Vår gode vän, den store tenoren Sutoy, färdas dit med Filip för att försöka undvika de faror som väntar ute i öst. Läs denna, ta del av denna rafflande historia, där historier av den här typen förekommer i en bokhandel eller på nätet, hur som helst, nära dig, min kära läsare.